Ja, du vet ju att fan Junkern ska gå i pension. Han tänker ägna sig åt sin trädgård. Ja, småtjejerna här, de förstår inte hur man kan intressera sig för tomater när man levt ett liv med hästar. Gud, vad snygg han är. Aj. Vad är det? Brännässle. Aldrig i livet. Såg du det? Är det de här dårfinkarna jag ska lära hästtvätt? Jo. Thomas. Thomas Wag. Maria. Margareta. Magga. Min syskon. Magdalena. Det är mamma. Redan. Ska du åka med? Nej, jag cyklar. Ja. Hej då. Hej då. Hej då. Hej. Vad kostar den här? 10 kronor ribba. Man blir inte det lite fjuttigt. Ta den här istället, det blir några. Men det räcker inte. Ja, men det kan jag få betalt nästa gång det blir. Tack så mycket. Thank you.
Nej, vet du, de här pedagogiska barnböckerna, de är ingenting för mig. Ska jag läsa för dig, då får det inte vara något strunt. Vänta, ska du få höra. För en rosig morgon lyser över Himmelmora kamp. Se, då bärs där ut en död från Bergaby. Över backarna små blommor går det tysta tåget fram. Under morgonhimlens svala gråa sky. Tunga stövlar taga steg över rosensållade teg. Tunga huvuden sig böja som i bön. Bort ur ödemarkens nöd bärs en drömmare som död. Över äng som under dagen lyser grön. Varför ligger du här? Vet inte. Känns lite ensam. Vi har fått en ny lärare. Okej, okay, säng med dig nu. Jag är i säng. Det är du som inte är det. Nej. I korgen. Kan jag inte sova här? Bara natt. Pappa? Saknar mamma fortfarande? Ja, det gör jag. Varför frågar du om det? Bara undra. Du pratar aldrig om henne mer. Godnatt med er nu. Godnatt. Kan någon ge exempel på växtligheten i gågöknen? Sätt dig ner! Du där, är du rädd för att ramla ur bänken? Va? Varför har du hjälmen på? Vadå? Varför har du hjälmen på inomhus? Jag har hört vad du säger, jag har hjälmen på. Tjena. Hörde du? Vad är du? Är du porr? Jo. Jag menar inte dig. Nå, hur har vi det med Gobiöknen? Du, jag har blött svampen nu. Tack. Ta den då. Vad i helvete? Ska det vara nödvändigt att kalla på polis för att få lugn och ro i den här klassen? Vad skulle du säga om jag gjorde det, va? Snutjävel. Vi talade förra gången om cellvävnader. Idag ska vi undersöka några sjukliga förändringar som kan uppstå vid till exempel cancer. En normal cell har en inbyggd genetisk kod som talar om för cellen precis hur den ska växa och bete sig. Men om cellen blir ockuperad, till exempel av ett virus, så kan det hända att den genetiska koden förändras. Cellen blir vansinnig. Den vet inte längre sina gränser. Den växer där den inte borde. Den tränger och spränger sig fram. Tar sig in i andra celler och tar död på dem. Så uppstår en svulst. På den här bilden ser ni bröstcancer i ett utvecklat stadium. Får jag gå ut? Jag kan redan där. Hur kan det komma sig? Privatlektioner. Hennes mamma dog i cancer för ett halvår sedan. Thank you.
Hej. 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 Vackert huvud. Hejsan. Sture, araben är uppe. Är det din häst? Nej, jag har bara haft den för inridning. Nu går den med på lektionerna ibland, men det är inte många som klarar av den. Ta vem ni vill idag så går vi runt i ordning sen. Fram med honom. Bra så. Sture. Jag tänkte slå ihjäl någon med de här, eller? Duger inte mina bullar så kan du gå hem till dig och äta. Gud, vad trött du är. Har han slitit ut er? Ja, fast det var kul. Han krävde så mycket. Åh, förlåt. Jag tycker han är jättegull. Finns det något kaffe? Men inga rena koppar. Jag kan diska. Fast de här kopparna tar 14 dagar att få rena. Bertil! Vill du ha kaffe? Ja, det är klart att jag vill ha kaffe. Beautiful women make me do crazy things. Sikta bakom så kommer det. Det kan han som är sned. Tack för att du har det. Jag tror det räcker nu. Aj, då är ni fullständigt tokiga. Vad är det med er? Är ni förälskade allihop? Det är väl aldrig den snyggerilära? Han är för gammal för er. Det är väl snarare något för mig. Vad då då? Tror ni det är roligt att vara gift med ett fossil? Va? Ja, man kanske skulle ta sin tur upp till det där stallet. Det är ju inte ofta det kommer lammkött i till stan. Mamma? Mm? Kan Magdalena sova kvar över helgen? Hennes pappa är bortrest. Ja, visst kan han det. Har hon det egentligen? Jag vet inte riktigt. Hon visar aldrig någonting. Gå på igen. Och var med bättre i språnget. Nej! Hjälp! Jävla häst! Nej, det där var ditt fel. Om du inte driver så tror fan att hästen stannar. Du måste kasta hjärtat över hindret och hoppa efter själv. Gå på igen. Det är rena katastrof. Åh, herregud. Ari då! Nej! På igen. Aldrig, jag vill inte mer. Vad är det för dumheter? Jag gör det inte. Okej. Vill någon annan försöka? Får jag?
Ta henne du då. Vet att jag ska klara det. Vet det. Men ingen tror mig om något, Baffia minst. Såg ni när jag ramlade av i torsdags? Mm. Jag skulle ha hon just då. Va? Så korkad som hon bara såg åt. När Thomas sprang fram till henne och borste av och sådär. Såg fint ut. Mm. Kan slänga den, som dogsackorna. Det skulle jag aldrig våga. Du kan svimma. Svimma? Ja. Så här. Slår du inte? Nej, det är ingen konst. Det är bara att slappna vid musklerna. Det går inte det här. Jo, bra. Lös lederna. Spänn av. Shh, han kommer. Arno, hur många devar ni? Tyst nu. Pappa. Såg en jättegullig hund på stan igår. En boxvalp. 8 veckor var den och alldeles skrynklig i ansiktet. Ah. Den var faktiskt till salu. Skulle jag inte kunna få en? Jag kommer aldrig att be dig om något annat, bara jag får en hund. Vi har talat färdigt om den där Magdalena. Pappa. Kan vi inte prata lite? Vad vill du prata om då? Vet inte. Men ibland så saknar jag dig fast sitter mitt emot mig. Berätta något då. Hallå, Rostian. Oh, bonjour, mademoiselle. Les billets sont prêts? Très bien. Amsterdam 20h30 et Paris le lendemain. C'est ça. Et comment vous appelez-vous? Brigitte? C'est un très bon nom, hein? Comme Bardot. Bardot. Vous connaissez pas Bardot? La vieille vache? Mais vous avez quel âge alors, mademoiselle? Oh là là! Vous êtes bien jeune, hein? Eh bien, Brigitte, je vous remercie. Oui, vous le mettrez sur mon compte, hein? Au revoir. Au revoir, venez à cet instant. Kommer du tillbaka på lördagen eller söndagen? Nej, jag måste nog stanna ända till måndag. Jag har ett extra sammanträde. Så att... Men du skulle i alla fall sova hos Maria och Magga, eller hur? Mm. Ska på skoldans. Ja, men så bra då. Behöver du några pengar? Nej, jag klarar mig. Ja, jag lägger fram en 100-lapp i alla fall när jag går. Mm. Tack.
snyggt va? Mm. Nästa. Men gud vad du ser ut. Kan jag inte få färga lite lin här vid sidan? Du är inte klok. Jag vill inte se ut som hela punkar eller? Lite grönt då. På loggen. Nej! Det är inte bara punkar som har det, det är modernt. Parismässa. Titta här. Schysst va? Visst. Köpte en låda med läckra färger i Stockholm. Rosa, lila, grönt. Men i den här hålan... Ja, ja, livet går. Oj, oj, oj. Kerstin, kan jag ta bort det här och sätta ett hårband istället? Okej, du är hemskt söt, men gör som du vill. Du, kan du inte göra lite större, liksom? Kommer Thomas ikväll, då? Eftersom ni ska vara så fina. På skoldans? Vad skulle han där göra? Ska vi gå och käka godis? Kan väl? Jag tycker du är tuff. Jag skulle vara som dig. Som du. Som du är. Okej, nu tar jag igen. Käka läsk på mig. Skynda dig, det bråk där ute. Kom! Det bråk där ute. Kom! Hej då. Ni kan inte förklara vad det är ni gör här, va? Kan du steppa där? Stepp mig, sa jag. Hörrni, kan ni lugna ner? Det är väl onödigt att ta in polisen för det här, va? Hörrni, lugna ner er nu. Sluta med det här, säger jag! Lugna ner er! Ja, vad vill ni? Vad är det från? Vad vill ni då? Dansa! Nej, han blev nedslagen. Va? Nej, nu ska vi ta dem.